Den här julfesten, och då är det roligt att det kom så pass många fast det är så dåligt på vägen. Så att det är några som har halkat i diket idag. Men ni har ju hittat hit i alla fall. Jag hoppas det ingen som skulle hit som halkat i diket då. Och nu ska vi ha den här julfesten då med gröt och som det brukar vara. Men nu kommer det hända något som jag inte riktigt vet vad det kommer hända. Jag ska få lite instruktioner när vi ska göra andra saker. Men är hjärtligt välkomna hit den här kvällen. Jag hoppas vi får trevligt. Och är säker på att vi får trevligt just nu. Fredagsgruppen, kom framåt här nu. Får du dela ut? Nej. Och sen, nu ska ni inte stå och tjafsa här. Nu ska vi uppträda. Och du tjafsar, du står på fel ställe. Ja, men du sa ju att vi stå här. Nej, men du skulle ju stå på ett annat ställe. Jag ska stå där när du... Vart ska jag stå då? Ja, jag har glömt. Jag har en riktig... Ja, men du... Och då är det så att då har vi kapellmästare och även textskrivare. Och det är Gubbrit, det är min chef. Och nu kommer hon att göra så här. Och då vet vi gubbar. Då börjar vi. Och så visar de fortare, då gånger vi fortare. Är ni med? Ja, precis. Ett, två, tre. Sjunga nu i vilken sång, sång, sång. Den får inte bli för lång, lång, lång. Maten snart bordet står. Samma gröt varenda år. Det blir inte roligt. Med oss har vi som sig bör, bör, bör. Delar av vår egen kör, kör, kör. Ordnar oss för oss Valin. Hjälper oss med melodin. Det blir inte roligt. Men snart är glada julen här, här, här. Tomten som är oss så kär, kär, kär. Många klappar med sig bär. Räcker åt oss alla här. Det blir bara roligt. Nu är det applåder. Nu när vi närmar oss slutet på året så ska vi titta in i backspegeln och dras till minnes vad som har hänt under året. Sista helgen i juli var det så dags för den årliga hembygdsfesten med försäljning, servering och underhållning av bland annat systrarna K. Dagen samlades över 50 personer i Snavlunda kyrka. Där gudstjänsten hölls av Hans-Erik Hägg och spikbläcket stod för musiken under ledning av Gösta Svensson. V
brygg och bakstugan har renoverats från golv till tak och invigdes med pompa och ståt. Under sommaren har man byggt en ny kolarkoja. Det råder med sträng hand hållit i taktpinnen. På uppdrag av länsstyrelsen har ett tiotal personer från Lienätverket Värmland utfört ett slåtterarbete på Kälvestaäng. Som gnistrar och blänker mot mig, det är blommande kullar med urgamla ekar, där kor och får betar i skaparens häng. En trakt fylld med skönhet, med närhet och frihet, en bygd fylld med liv och med stillhet och ro. Jag tackar min Gud för den förmån det är att leva och bo i vår Snavlunda bygd. Den 7 september tändes kolmilan Kristina med invigningstal och musik. Där fick vi också höra berättelsen om hur man för 100 år sedan såg skogsroa och hur hon nu har uppenbarat sig igen. Och då är det så att ni vet var Lucia kommer ifrån, eller hur? Vilket land? Italien. Danmark. Danmark, han är skåning. Jag tror att allting är från Danmark och Skåne. Nej, den kommer från Italien och det är viktigt. Och nu ska vi se och höra framförallt hur Lucia låter i Italien. Varsågod. Sol mare Lucia, l'astro d'argento, la side l'onda, prosper il vento, venite agile, parcete mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Ljus på jordens mörka rum, och tusen, tusen strålar och på himlens djupblå grund. Och över stad och land i kväll går julens glada bud, att födden Herren Jesus Krist, vår frälsare och Gud. Jag tänkte prata med dig. Det måste vara nu med Lena Körlund. Det står här, hur man sjunger rätt så starkt. Vad glada ni kan vara som bor här i Snavlunda. Vilken gemenskap och vilka förmågor ni har här. Och jag undrar nu ikväll, hur många är som har talat sanning? Här har ni ljugit för varandra allihopa. Här är det en varg, och det är två vargar, och det är spår. Och den har sett det, och den har sett det. Inga rådjur, inga älgar, och det är ju väldigt. Men är det någon som har slagit en sex taggare? Den som är värst är det Divan. Jag tycker han kan få en applåd för den. Och sen är den här gemenskapen, och så tycker jag alla som har kokat gröt, bråkat och grejat, kokat kaffe, skottat snö, de behöver få en applåd också. Ja. Jag hoppas att det blir fler tillfällen till mig att kunna vara med. Jag trivs så bra här. Visserligen har jag fyllt 90 år, men jag ser fram emot i alla fall. Tack ska ni ha. La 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 la
bright for darling, have a blue, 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 blue Christmas. You'll be doing alright with your Christmas so bright for darling, have a blue, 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 blue Christmas.